Då ska vi nämligen hoppa från 10 meter. När jag fick höra att jag skulle hoppa från 10 meter, jag blev helt chockad. 10 meter, seriöst, ett barn. Har du hoppat någonting förut i vattnet? Men inte typ 10 meter högt. Jag tycker att det här kommer att gå kanske ganska bra. Jag hoppas på det i alla fall. Jag hoppar bara från kanten. Okej, så det är högsta hoppat från dig från kanten? Ja. Vad spännande då. Vi kommer börja med att värma upp här inne. Så kommer vi göra lite övningar för att få lite kontroll på kroppen och sådär. Mm. Och sen när vi känner oss redo så går vi ut och hoppar där ute. Ja. Okay. Det roligaste med att vara simhoppinstruktör, det är nog att få ens elever att övervinna det de tycker är så läskigt. Spänn och sträck på dig. Det blir jättelång. Precis sådär, jättefint. Om det till exempel är att hoppa från någonstans där det är väldigt högt. Eller kanske att dyka eller hoppa baklänges, eller dyka baklänges för den delen. Jättekul när man får dem och hjälper dem med det och får dem att klara det. Om man har armarna ute så här och åker ner i vattnet, då gör det jätteont här när vattnet kommer. Så det är jätteviktigt att hålla ihop så här. In i magen lite mer. Så ja, axlarna kan gå fram lite. Och spänn. Ja, det är bra. Nu ska vi göra en ny övning. Ja. Den är inte så svår egentligen, men den är lite läskig. Ja. Och det är precis så det kommer vara sen när vi är uppe på 10 meter. Det är inte heller så svårt att hoppa därifrån, men det är lite läskigt. Ja. Det svåraste för någon som inte hoppat simhopp förut, om man ska hoppa från en hög höjd, det är just att våga. Det är det absolut svåraste. Och efter det kommer det tekniska. Att hålla koll på kroppen så man landar på sina fötter. Och landar rakt. Håller du ihop armar och ben sådär, så man inte gör sig illa. Tittar fram. Jättefint! Ja, det är bra. Nu är det lite högre, lite läskigare. Men det är precis likadant som innan, det är precis samma sak. Okej. Okay. Nu blir det läsk. Nu blir det lite läskigare. Försök att stå liksom mitt i. Titta på dina fötter, så står mitt i. Ja. Bra. Armar lite fram. Tå. Och fan är du redo. Bra. Det jag har sett nu när Lina har kört, så tycker jag att hon är väldigt modig. Så jag tror faktiskt att det kommer gå bra för henne. Jag tror hon fixar det här. Det kanske är lite läskigt och så, men till slut tror jag nog att hon kommer att hoppa. Ja, då är vi här då, Lina. Ja. Hur känns det? Roligt, spänt och jättehögt. Ja, det är ganska högt. Verkligen. Jag går ju i simskolan, men det var inte länge sedan jag började. I vattnet, alltså själva vattnet, så kan jag simma typ 2 meter. Jag kan inte simma längre än det. Ska vi börja? Men jag har någonting att berätta. Vadå? Jag kan inte simma på det djupa. Oj, okej. Okay. Ja, men då kanske vi ska börja med det då? Vi kan träna lite på det tillsammans. Ja. Nej, jag visste inte vad jag skulle säga. Jag trodde verkligen att hon kunde simma först. Så då tänkte jag, alltså, hur ska vi göra nu? Så det vi började med var att vi gick ner där hon precis bottnade. Våga andas också när du simmar. Ja. Testade simma lite grann. Sen hoppade vi ut där det var lite djupt tillsammans. Och så testade vi simma lite grann där också. Utöver att vara simhoppsinstruktör så är jag också simlärare. Och då tänkte jag här, hur ska vi lösa det här? Finns det något sätt hon kan simma på för att ta sig in till kanten? Vi testade lite olika och vi märkte att hon kunde simma rätt så bra ryggkrål. Så vi blandade lite där. Efter ett tag tyckte jag att vi fick lite fason på simningen. Så då tyckte jag att då kan vi börja hoppa. Det känns så här lite sådär, så kan vi inte börja där borta vid ettan? Jo, vi börjar vid ettan. Och sen när jag hoppar ska jag försöka komma själv tillbaka. Men om det händer någonting med mig så kommer du hjälpa mig. Ja, men då gör vi så. Ja. Tänk om... Jag tror att det kommer gå bra, men... Att hoppa... Alltså... Det kommer kanske gå lite bra. I alla fall. Okej, Lina. Det svåraste var att hålla in
armarna, för det glömmer man bort ibland. Okej. Men det gick bra att simma in då? Ja. Ska vi testa gå upp lite högre? Ja. Då testar vi 3 meter tycker jag. 3, ja. Okej. När jag kom upp i 3:an så blev det jättehögt. Så jag tänkte, men hur högt är 10:an? Alltså nej, jag vet inte. När vi hoppade från första svikten, 1 meter, då tyckte jag faktiskt att det gick väldigt bra. Tar du emot mig? Ja, det gör. Sen när vi kom upp till 3:an, då kändes det inte lika bra igen. Då kände de som väldigt osäker och jag började grubbla på ifall de verkligen skulle hoppa från 3:an. Jag vågar inte. Om man står vid 3:an och är så pass osäker på om man ska hoppa från 3:an, hur skulle det då gå sen när man ska hoppa från 10:an? Vi kommer kanske inte hoppa från 10:an idag, men om vi kommer upp till 5:an eller kanske till och med till 7:an, ja då är jag nöjd. Det gör ont i min mage! Det här fixar du! Jag visste inte vad jag skulle göra, men jag ville visa att jag kunde det här, så jag bara hoppar i. 1, 2, 3! Hur kändes det nu då? Roligt! Eller hur? Visst gick det bra när du hoppade? Ja. Ja, verkligen. Det såg jättebra ut. Höll ihop på allting. Superbra. Det här är min hatche. Ja, vad säger du då? 5 meter. 5 meter? 5 meter. Ja. Är du säker? Ja. Var det stor skillnad eller? Va? Var det stor skillnad från 3:an? Ja. Det kändes verkligen på högre va? Ja. Ja. Dina 7:an då? Ja. Så då kör vi. Sju meter. Ja. Det gick ju jättebra, eller hur? Ja. Ska vi gå direkt upp till 4:an? Ja. Ja. Det tog jättelång tid att gå på trappan. Det var det läskigaste jag har varit med om. Nu är det ju ännu viktigare som vanligt att hålla ihop och allt det där. Och kom ihåg det vi pratade om där nere. Du kan inte stå här och bara vänta, då blir det läskigare, eller hur? Det gäller att gå fram, bestämt, och bara hoppa. Hur känns det? Läskigt. Läskigt. Inte bra. Kurras i magen. Men det kommer i alla fall gå ner. Ja. När jag var uppe i 10:an så jag bara nej, jag kan inte det här. Så stod jag och pratade med, nej jag kan inte det här, nej. Det tog 2 minuter tror jag, ja. Att jag inte kunde hoppa. Men sen ville jag veta, nu kan jag det här, jag ska hoppa ifrån 10:an. Jag hoppar bara ner. Lina, hur gick det? Bra. Vad hoppar du? 10 meters hopp. Nej, du är galen! Nej. Gjorde du? Ja. Var det jobbigt? Ja, lite grann. Oh, hur kan du göra sånt? Gick du upp och hoppade? Ja. Var det svårt? Ja, lite grann kanske.